Tjena som Monster Terrios och välkommen till en liten uppdateringsvideo. Som vissa av er kanske vet så har det säkert varit nere ett tag. Det var för att jag inte hade betalt fakturan. Men nu har jag gjort det. Så nu ser den upp igen. IPn som ni ser, den är här och i beskrivningen. Så ni kan kopiera och klistra in ifall ni får lata för att skriva typ 7 bokstäver. I alla fall. Så jag har betalt fakturan. Och plus, jag har uppgraderat hosten. Så det är 2 gig nu. 2 gig RAM. Istället för 1 gig RAM som jag hade förut. Så det är dubbelt så mycket plats på servern. Och det betyder alltså hälften så mycket lag. Och det var nästan inget lag förut. Så nu kommer det vara inget lag alls. Förhoppningsvis. Vi är inte heller så jättemånga spelare på C-Kids. Så snälla, joina den. Det skulle vara sjukt kul. Det är en KitPP-server ifall ni inte har hört om den. Och det är egna plugins. Det mesta egna plugins från mig. Och ja, jag har varit väldigt hårt på den servern med CyberPVP och mina några andra kompisar. Så jag skulle uppskatta det väldigt mycket ifall ni kunde joina. Det finns massa warps och vi kommer hosta massa events förmodligen nu när laget är borta. Så ja, snälla joina den servern. Ni är i beskrivningen. Jag kan inte peka här. Här och här. Ja, så ja, ni får ha det så bra så ses vi i nästa video. Och